mot Jakob Svensson. Och den där tar hemmalaget hand om. Ja, det är bra för Kalmar som är på väg framåt här med Albin Nilsson. Bra spelat och läge 1-0 tidigt. Kalmar tar ledningen. Efter knappt 3 minuter. Och det är Nilsson som vinner den här pucken. Hårt jobbande. Får fram den på ett bra sätt. Och så är det väl placerat. Vilken yta det blev. Bull jagade för en stund. Valman Johansson framför målet. Ja, det är bra. 15 sekunder kvar på utvisningen. Avslutet. Vejren är returen i mål. 2-0 för Kalmar. Powerplay-mål, helt öppet där på bortre stolpen. Viktor Lars hade ju ett härligt nummer här tidigare i bytet när han var så nära till 2-0. Han gör det på ett enklare sätt istället, han står rätt placerad där borta. Och det är Vanderbeck som tar runt pucken, serverar här borta. Offslutsläget Väyrynen och sen på returen alltså. Här kan det hända grejer. Cosgrove. Ja, det där skarvas i mål med skridskon, va? Det är 3:28 kvar på klockan. Här ser vi Cosgroves förarbete. Ja. Går ju snabbt där. Halv minuten kvar. Droppet och mål. 4-0 för Kalmar. In poäng i Forshaga först i hockeyettan och sen blir det 14 pinnar på 23 matcher i grundserien. Ah, Skager visar på skicklighet igen. Ah, det är mål. Det är 5-0. Och det är efter Skagers förarbete alltså på det här sättet. Vänder och vrider. Snurrar bort Olsson. Sätter den på Hurtig och så studsar den in. Ja, ah, det gör man. Tingsryd spräcker nollan. Crespin får inte hålla tätt. Thomas Hinå kanske. Ah, det är han som lägger in den här. Thomas Hinå, fransmannen. Han kommer ju få poäng i alla fall. Frågan om Frölén är på den där eller om den går via Hurtig in. Vart tar Kalmar vägen den här säsongen? Det är långt kvar. Men en bättre start än så här, det kan man inte få. 5-1 för Kalmar mot Tingsryd i seriepremiären.